Nu ska jag börja med att presentera Janina Orlov, litteraturvetare. Och nu, det här har jag funderat på halva natten, men nu måste jag få lov att säga det. När jag flyttade till Finland så kom jag i januari hit och på hösten så var det bokmässa. Det är fascinerande att gå omkring i den här världen, att gå omkring bland alla författarna. Men det fanns en, nu får jag gå för. Det fanns en person där som gjorde min tillvaro på bokmässan helt magisk, och det var tack vare dig, det är du. Oj. För att du fanns alltid där, du var alltid och intervjuade, du var som en stomme på bokmässan som jag följde med jättemycket, så att jag är otroligt glad att du är här idag. Tack snälla du, alltså nu kommer jag inte att våga säga någonting efter det. Litteraturvetare, vad innebär det att man är en litteraturvetare? Det tycker jag är en bra fråga. Det har tagit mig hela mitt liv att utröna vad det är. Det där. Att vara en litteraturvetare, det är väl en person som läser och tänker på vad den läser och gör sig vissa uppfattningar om det. Och försöker kanske i bästa fall hitta en ordning i detta kaos som litteraturen utgör. Men det där, man blir ju aldrig fullärd som litteraturvetare. Och det är också hör till charmen med det hela, tycker jag. Har du någonsin funderat på hur många böcker du faktiskt har läst? Nej. Det är samma sak som att fundera på hur många flaskor champagne har du. De kanske ligger lite i parallellt med varandra där. Jo, man behöver det ena för att klara av det andra. Den queera Tove heter ju det här programmet. Tror du att det här är bara en gissning, men tror du att detta är en benämning som Tove själv skulle vara bekväm med? Jag tror det skulle bero helt och hållet på sammanhanget, i vilket sammanhang det används. Jag tror inte, nu ska jag gärna säga att jag har träffat Tove Jansson en gång i hela mitt liv, och det var väldigt kort. Så att jag kan inte säga att jag kände henne personligen som så, men att jag tror, som sagt, jag tror att det beror på i vilket sammanhang det skulle vara. Jag tror inte, det är ungefär så där som att man säger Tove Jansson som Muminmamman, som det har hetat någon gång och sådär. Men liksom själva, vad ska jag säga, idémässigt, ideologiskt och så tror jag inte hon skulle ha någonting emot det. Har du något första minne av Tove Jansson, hennes litteratur, hennes verk? Alltså hennes, jo. Alltså jag minns ju, jag har ju vuxit upp med Muminböckerna. Och min mamma brukar läsa för mig och min bror på kvällarna. Och jag kommer speciellt ihåg Trollkarlens hatt och Kvarlig midsommar. Av olika orsaker då, vi hade olika favoriter. Min bror älskade det här avsnittet i Trollkarlens hatt när de drar ut på fiskafänga och fångar mamelucken. För han var så förtjust i snorken och snorkens förberedelser och sen när allt går åt skogen. Och sen när det äntligen, när det börjar hända någonting, när snorken säger obs, det drar. Så det där har vi haft som liksom devis i vår familj. Obs, det drar när fisken nappar. Men sen har jag ett annat minne som är väldigt starkt, och det är Vem ska trösta knyttet, som jag fick när jag var 6 år gammal, tror jag. Det kom 1961. Och i den här bilderboken, i första upplagan åtminstone, så fanns det ett tomt pappersark. För det var det här, det här brevet som jag som åhörare, läsare skulle skriva till knyttet. Och jag kommer ihåg, det var ett ganska tjockt papper och det var glansigt. Och jag funderade länge att vad ska jag göra, och så min idiot tog vattenfärger och så började jag måla på det så att hela det här pappret liksom knycklade ihop sig till ingenting. Det var ett stort trauma för mig, jag förstörde brevet till skrutet genom denna klantighet. Så det är mina första Muminminnen. Det var, ja, Jag förstår. Jag funderar jättemycket, vi talade om det på förra intervjun också, just det här med de här olika minnena. Och jag har ansvarat mig själv och insett att det första minnet jag hade, det var av höstvisa. Mm. På något sätt så har ju höstvisan slagit enormt mycket både i Finland och i Sverige. Ja. Vad tror du att det beror på? Det är ju också en antagande, men det är någonting med den. Ja, jag tycker det är intressant att du nämner den också, därför att jag tänker på hur gammal jag är idag och hur gammal jag var när jag hörde den för första gången.
att det är en visa som på sitt sätt förändrar sin betydelse vart efter man själv utvecklas och åldras. Och varför den, varför, jag tror att den rör vid någonting väldigt djupt i varje människas innersta. Och det är till exempel då naturligtvis det här med kärlek. Det är också det dagarna, mörkerna, minut för minut. Det är det att hela vårt liv går vi mot, oundvikligen mot ett slut. Där också sommaren är en väsentlig del och sommaren går mot sitt slut. Mm. Det är också, tycker jag, väldigt vackert i den det här att jag älskar kanske mindre än vad jag gjorde förr, men mer än du någonsin får veta. Och det är så vackert sagt. Och hur sommaren, nu blåser storm där ute och stänger sommarens dörr och allt det här som man försöker. Nu börjar jag få gåshud när jag tänker på den sången faktiskt. Att den rör, jag tror att det är som med all liksom bra litteratur då i det här fallet, så den rör vid någonting i en människas inre som man kanske inte ens kan formulera och förklara, men man känner det. Men den är ju olidligt vacker. Ja, det, visst. Ja. Ja. Kan man se utan, om man tar på sig glasögonen utan att försöka överförtydliga någon form av queerhet i Mumindalen? Ja, sett med dagens ögon, det är klart att man kan. Alla dessa varelser som man inte liksom riktigt... Så det är väldigt tydligt till exempel i Trollvinter som tillkom under en mycket speciell period i Toves liv. Men det där, vi har homsorna, vi har knutskrutt, vad finns det mera? Hattifnattarna, vad är de för någonting till exempel? Nu är det kanske jätteroliga. Ja, de är jätteroliga, men de kan representera vad som helst. De lever dålighetsliv, det vet vi att de gör. Just det. Men det där, det finns alltså existenser som, jag funderar på det här just med Trollvinter för att nu när vi läser så vet vi då liksom att det handlar om att det var... Tove befann sig i en kris. Hon hade också precis träffat Toliki som blir Toliki i boken och så. Och det är Mumintrollet som liksom genomgår en kris. Vi vet det. Han vaknar mitt i vintern. Hela familjen ligger och sover. Han blir tvungen att ta hand om sig själv. Men i den här berättelsen så beskrivs ju också existensen som man inte ser under sommarhalvåret. Just det, alltså de som just inte hade någon plats någonstans. Och det kan man ju läsa också som de som inte har plats i vårt samhälle under en viss period. Samtidigt är det jättespännande det här för att det är så skickligt gjort att man kan också gå tillbaka till folktrons föreställningar om troll och skrymt och vad som liksom hör hemma i nattens värld, i trolldomens värld. Det här liksom, vad händer i skogen? Det är farligt där, vi vet inte vad det är. För hon är ju också en mästare att spela med det här mellan ljus och mörker. Och det som finns i ljuset, det är liksom det accepterade, det som vi känner igen. Medan det är okända, det är utanförstående, tillhör mörkret. Här kan man också titta på namnsymboliken som du var inne på. Just det. Men vad säger du? Jag menar liksom att visst, det är klart att man kan finna queermönster. Vem är du i Mumindalen? Och då säger jag som Fredrik Rahka att det beror på dagsformen. Vem jag är. Jag tycker det är jättesvårt att liksom... Många vill vara snusmumriken för han är så tuff och cool. Och så vad är det med det? Varför då? Ja, det har jag också börjat fundera över på senare tid. Att varför är han så speciell? Egentligen är han ju ganska vad ska jag säga, nonchalant gentemot alla de andra runt omkring. Men det är väl det där att han utstrålar någonting hemlighetsfullt. Och han med sin munharmonika och piprökande och så drar han bort på vandringar där ingen annan får följa med honom. Visserligen kalkylerar han ju mot slutet när han måste, alltså i sen till november när han måste komma tillbaka, men det är en annan historia. Men det där vem jag är, jag brukar säga vanligtvis att jag antagligen har sån här skrutt eller skrott eller onkelskruttet eller något sånt. Det känns så. Ja, jag vet inte, jag tror att jag hamnar någonstans mellan så här lite tofslig, lite vivslig och så någonstans så här lördag morgon när man har jobbat en hel vecka väldigt mycket som stinker där någonstans som en dammbrotta som bara är omkring utan att på något sätt nedvärdera mig själv. Nu vet jag. Jag har på senare tid sysslat väldigt mycket med hemulen. Ja. Som jag tycker att är oförskyllt liksom baktalad faktiskt. För att det där, ja, egentligen så gillar jag hemulen väldigt mycket.
helt enkelt därför att om man kollar noga så hemulen är liksom finns överallt och hjälper till överallt på gott och ja, ja. Och liksom försöker hålla ordning och reda i detta kaos eller vad vi nu ska kalla, vänliga kaos kanske som det är. Men hemulen har också känslor och det ska jag säga att en av de finaste dikter som jag vet är hemulens dikt i sent i november, en afton i december som börjar med att jag frågar vad är lycka och så vidare. Det är liksom tryckningen av ett tass och så vidare. Vi seglar ut ur Jytjavass och så vidare. Liksom där det liksom platta och låga förenas med hög poesi och han är otroligt liksom inlevelsefull här. Så att, och det är faktiskt hemulerna som är de enda förvärvsarbetande i hela denna mumivärld. Det är sant. Ja, visst. Och de går klädda, man säger att de alltid går klädda i klänning eller tjo, men det stämmer ju inte. Det finns ju uniformsklädda hemuler också. Ja, absolut. Hemuler lite hit och dit. De finns överallt, så hemulen är egentligen den jag gillar. Kanske mest. Spännande. Det var ohemult. Det var ohemult. Ja. Jag vet inte vad det betyder faktiskt, men jag ska inte svänga mig med saker som jag inte förstår mig på. Men, jag kan säga vad det betyder. Kan du göra det? Ja. Jag kommer aldrig ihåg den här förklaringen. Det hör ju hemma i gammal rättskipning. Jag tror att jag har det med mig här. Det var åtminstone min mening. Ohemul. Det betyder någonting som inte är berättigat och som är orimligt. Medan hemul kan vara då både adjektiv och substantiv. Hemul är som substantiv då skyldighet att bevisa äganderätten till någonting. Det här är ur äldre lagstiftning. Det här är från Svenska språkrådet så det här är sant. Bevis för riktigheten av ett påstående eller någonting annat. Alltså kravet saknar hemul. Det finns inga bevis. Hur skulle du beskriva hennes sätt att skriva? Skulle du, alltså, för statiskt är det ju inte, det är ju väldigt levande. Det är väldigt levande och det är helt riktigt. Alltså, jag har precis samma känsla. Jag vet inte hur många gånger jag har läst movieböckerna till exempel. Och jag hittar alltid någonting nytt. Mm. Och det är också, det är helt fantastiskt. Men det är också om man ska ge sig ut för att, eller ge sig in på att skriva någonting om Tove Janssons författarskap. Så jag tycker att det är otroligt svårt. Därför att det är så välgjort och välskrivet. Så om du ska liksom hänvisa till någonting, något speciellt parti i texten eller så. Så det är jättesvårt att liksom avskärma. För du vill egentligen citera hela boken. Just det. Och det går ju inte. Det är liksom det fall. Och då blir det väldigt rätt att det är lätt att man upprepar det som redan står i texten. För att komma till sak. Så det är så himla välskrivet. Och det här, om man kollar på hennes manuskript som ju bland annat då finns på Åbo Akademi, handskriftsavdelningen, så det är helt fantastiskt att se hur hon har arbetat med sina texter. Det är otroligt. Om man tänker ordet text så kommer det från samma ord som textil. Att liksom texten som en väv. Om man ser hur väl gjort denna väv är som hon faktiskt liksom, när hon kommer fram till den slutliga formen. Så du håller med det som från förra intervjun med Fredrik Racka och Rolf Klockström när de talar om att allting som Tove skapade hade en mening, det fanns en betydelse, det fanns ingenting som var lagt åt slumpen? Nu vet jag inte, alltså, det är klart att hon arbetar väldigt mycket, med, alltså det är ju liksom, som vi säger, det är ju otroligt genuint och genomarbetat och så, men det är klart slumpen spelar ju alltid en roll, men nu kan jag direkt peka på någonting, där skulle Helen säkert veta bättre om. Slumpen i författarskapet. Men det här slumpen spelar ju roll i allas våra liv. Så att... Sant det. Jag tänker på, om man tittar på hennes litteratur ur ett queer-perspektiv. Så jag upplever att hon förhåller sig ganska lojt till samkönad kärlek även fast som är skrivna för ganska länge sedan. Lojt, du tänker liksom så här ledigt. Ja, på ja. Ganska ledigt och inte alls särskilt dramatiskt och inte militant på något sätt utan ganska laid back, ganska vad tycker du om detta? Man måste alltid sätta in det liksom i den samtida kontexten, ja. Hur man förhåller sig där.
Alltså hur förhöll man sig till samkön och kärlek och så. Och med tanke på dåvarande lagstiftning så är det ju kanske ingenting som man ska göra ett nummer av eftersom det var förbjudet. Utan man liksom anpassar sig till rådande samhällsvillkor och livsvillkor. Mm. Och så lever man enligt det. Då blir det kanske på det sättet. Ingen vill ju liksom lida för och därför så överdramatiserar man inte heller utan man... Jag antar att det faktiskt är en form av överlevnadsstrategi. Just det, vad spännande. Jag tänker på författare som till exempel Oscar Wilde som uttalat då skapade karaktärer som var mycket var honom själv. Ja. Eller en önskeform av sig själv. Ja. Som i Dorian Grays porträtt till exempel. Eller den olyckliga prinsen. Kan man se det i Toves böcker också att hon gör på samma sätt? Olika utgångspunkter men att hon sätter sig själv som en romanfigur. Alltså det där är ju alltid vanskligt att gå och säga. Men att jag tror att hon finns i alla sina figurer. Mm. I viss mån. Och hon har i ett brev till den här Eva Konnikova så skriver hon, alltså då är det på tal om måleri, där hon har blivit kritiserad, jag tror att det var Tapiovaara, för att hon inte är social i sitt måleri. Och då liksom att hon är mera för lagpolart. Och då kommer hon faktiskt till slutsatsen i det här brevet, hon säger att hon tror att, liksom, att varje konstverk är i viss mån ett självporträtt av sin skapare. Så att man finns liksom, och då förutsätter det väl att det är liksom ett genuint skapande. Att det är inte något som man liksom visper ihop för skojs skull eller för att tjäna pengar, utan för att det här måste jag få ut, det här vill jag berätta eller det här vill jag liksom gestalta. Och det faktum är att, det här är ju kanske ingen ny tanke, men en som också uttrycker det ungefär så var Josef Brodsky, den ryska Nobelpristagaren, som skriver precis också att varje konstverk är egentligen en spegling eller ett porträtt av sin upphovsperson. Så att det är klart att det finns, jag tror inte att det är intressant att läsa om inte liksom, i det här fallet då författaren liksom finns med i gestalterna. Mm. De lever inte. Ja, Kjell Wester sa en otroligt intressant sak om sitt eget skrivande, och det är just det här att hur du ska skapa en berättelse och hur du ska ljuga dig fram till sanning. Ja, just det. Jag tyckte det var ett briljant sätt att just förmedla hur man kan skapa en miljö som inte är sann men ändå få in den i ett verkligt kontext. Och någonstans så upplever jag lite också att det är, om det är sant eller önsketänkande, att Tove också skrev på ett sätt så att hon ljög sig fram till sanning. Men jag tror faktiskt alla bra författare gör just på det sättet, ljuger sig fram till sanningen. Just jag tror inte vi skulle ha någon litteratur annars. Och sen är jag medveten också om att en av de absolut vanligaste frågorna som en författare får, eller skrivent får, det är vem är du av de här karaktärerna? Men någonstans är det också intressant att veta, för att jag tror att det också har lite att göra med att man vill lära känna skribenten lite mera. Man vill veta. Mm. Och att man kan förlika sig också kanske med skribenten på ett annat sätt i så fall. Ja, kanske det var. Å andra sidan så kan man ju komma ihåg att, liksom att författarna har ju ingen... Alltså efter att författaren har lämnat ifrån sig sin bok att distribueras ute i världen, så har författaren egentligen ingen skyldighet alls att göra något. För det är boken som är det viktiga i första hand. Man blir intresserad av vem är personen bakom den här boken, varför har hen skrivit si eller så, och då börjar man liksom att gå vidare i det hela. Och här kommer ut igen ett jätteintressant företeelse, att vad händer om författaren är en riktig skitstövel? Obehagligt. Vad gör vi med boken? Ja. Ja, och det här är framförallt när det handlar om barnlitteratur, är det här väldigt känsligt. Ja, det är sant, och det har ju funnits både fall i Finland och Sverige som faktiskt folk har jag skulle väl kanske säga lite orättvist hängt ut när det gäller barnböcker, som jag tänkte på Stina Wivsén, ja. som hamnade i en riktig storm där, ja. med Lilla hjärta till exempel. Absolut. Ja. Som absolut inte var avsiktlig, utan hon är en mycket behaglig person. Jag vet, ja. Jag vet också att Linda Bondestam var med om samma sak här i Finland till exempel med en av sina karaktärer.
när man skapar karaktärer, det här frågar jag helt utifrån ämnet Ove Johansson. Mm. När man skapar karaktärer och ska till exempel illustrera och skapa en person med funktionsnedsättning, hur försiktig måste man vara för att inte folk ska uppleva det som en nidbild? Alltså, det här vet jag inte om jag kan svara på, men att alltså, jag tror att alltså, varje person som finns med i ett litterärt verk så ska ju vara där för ett syftes skull. Mm. Och den ska ha liksom en roll. Att skapa en person med funktionsnedsättning för att det ska finnas en person med funktionsnedsättning, det verkar lite för mekaniskt. Det måste finnas någonting djupare. Det måste finnas personen i denna person, en levande person, och inte bara en funktionsnedsättning. Det måste finnas mer. Det ska liksom inkorporeras. Och det här är jättesvårt, naturligtvis. Återigen inom barnlitteratur, där det finns liksom en beställning på. Nu ser vi att vi har ett mångkulturellt samhälle här, men också i Sverige där jag är bosatt. Och det ska synas i litteraturen som skapas för barn. Det ska inte bara vara blonda och blåögda småungar. Och det är helt klart, för det ser ut så utanför. Men det måste också hålla en konstnärlig kvalitet, för annars fungerar det aldrig. Vi har ju jobbat mycket, vi har ju ett projekt också när vi arbetar med hur det kommer sig att det fortfarande finns ganska få karaktärer med olika funktionsvariationer i barnkultur överlag. Ja. Förutom någon bok som gavs ut på 70-talet i Sverige som heter Min mamma har skolios. Och den var inte så rolig, den var svartvit också. Men det, jag upplever att det fortfarande är att när det gäller vissa personer så är det svårt att förhålla sig också avslappnat, utan det blir som att fokus hamnar på Precis. Läggningen eller på funktionsvariationen och så vidare. Det kan också bero på okunskap. Att det är liksom så här allmänt taget. Om inte man själv är liksom involverad i en person som kanske då lider av funktionsnedsättning. Så alltså man ska ju kunna, man ska ju veta vad man skriver också. Det ska ju inte liksom bli fel. Det måste vara rätt. Att det ändå är liksom grund och botten handlar om människor av olika karaktär. Oavsett då liksom. Kan du se fragment av hennes kärleksliv, hennes förhållande till kärlek i böckerna som överensstämmer också med den verkliga Tove? Alltså, den verkliga Tove kan man ju fråga sig då, liksom, då ska man ju kanske ha känt henne och veta vem det är. Men att det där, det är klart att man kan liksom läsa sig till, alltså de här berättelserna om Jonna och Marie, de här i rent spel, men det finns ju också, de förekommer ju också i flera noveller. Så det är klart att man kan liksom. Det handlar väl också om hur mycket man vill läsa in i saker och ting. Det finns ju någonting som heter övertolkning också. Jag tror man ska vara lite försiktig. Det var nog helt rätt i det skulle jag säga. Jag, tyvärr så är jag väl en av de personer som gärna övertolkar det mesta. En rolig sak som jag tycker är mycket trevligt med Finland i synnerhet, det var... Jag upplevde när jag flyttade hit att det fanns någon viss distans till samkönad kärlek och Pride-paraden hade 7 deltagare ungefär då. Och sen så hände det någonting. Jag vet inte, det var som att någon hade tvättat bilfönstret och var så här, oj titta här är sol, vad kul, vi kör på det istället. Och plötsligt så går jag förbi ett skyltfönster och jag var väldigt glad för då var jag dessutom krönikör för Radio Popola och skulle skriva en krönika. Och så såg jag titta där skyltfönstret och tänkte, ja nej, men naturligtvis, det här ska jag skriva om. För på ena sidan så ser du Tom of Finlands bilder med en man där, väldigt tajta byxor och buktar. På andra sidan så ser du Mumitroll. Ja. Och det på något sätt så känns det som att Finland är väldigt stolt över sina kulturarbetare oavsett läggning och har absolut inga problem att presentera detta. No, det är säkert några som har, eller somliga som har problem med detta, men de gör sig tack och lov inte hörda egentligen, eller de är inte tongivande. Så att det, jag vet inte, det kanske är naivt att tro, men det är faktiskt att det är liksom stora konstnärer i sig. Och nu råkar det säga att de är si och så, fine. Mm.
Mm. De är stora konstnärer. Jag vet ju återigen med Oscar Wilde till exempel att där blev han ju utfryst från hela samhället ända tills nu när man då vill ta tillbaka honom som nationalförfattare. Men det är ju ingen riktigt som går på det. Nej, men det där är precis en sak som jag tror fortfarande, eller som vi redan var inne på, men som jag tror att det är väldigt viktigt att komma ihåg, att man ser till samtidens liksom, kontext. Hur vi ser idag och hur man gjorde då, just det. När detta var aktuellt. Och hur de kommer att titta på det hela efter 20 år. Hur skulle du säga, just när det gäller litteratur, att är det någonting som man kanske gör utan att tänka sig för, att man jämför från det perspektiv som du har idag och inte riktigt ser att det var ett annat språkbruk förr i tiden, att det var ett annat sätt att kommunicera? Ja, jag tror faktiskt att det är oundvikligt. Därför att det är liksom, egentligen så vi lever ju i ett nu, men vi har också en bakgrund. Och det skulle liksom gälla att hålla dem här i minne. Att det som vi anser och tänker på idag egentligen ett resultat av vad vi har varit med om, men vi är samtidigt liksom beroende av vårt nu här, det hela som kommer. För att jag tänker att liksom, om 20 år ser det annorlunda ut. Och vi kommer, och vi gör säkert sånt idag som kommer att betraktas som fel om 20 år. Garanterat. Utan att vi vet om det. Jag kan ju säga så här att vad som betraktas som fel, det var inte alla som uppskattade heller att i den här krönikan som jag då skrev om Mumintrollet och Tom av Finlands tajta byxor, att jag kommenterade att jag nog ser var de har stoppat Mumintrollet någonstans. I de här byxorna. Och det var inte alla som uppskattade det. Nej, säkert inte. Men å andra sidan, och det här tycker jag är så fint med Tove Jansson och då i detta fall med Mumintrollen, att de är så starka i sig själv. Hela den här institutionen, Mumintrollen och Muminvärlden, är så stark att den tål som här liksom, utspel. Den faller inte i och med det. Utan du kan skämta ganska grovt om den, om den står bastant. Och det är liksom ett tecken på att någonting verkligen är beständigt. Att vi kan blåsa runt omkring, men det gör visst, ingenting. Visst, du kan ifrågasätta det. Om inte tål att ifrågasättas, så då kanske det inte är så bra. Jag funderar på, alltså, om man går in i en bokhandel eller bibliotek och så tittar du och så, det finns myriader med böcker och myriader med författare, och så är det vissa av de här författarna som folk bara tar till sig. Och på något sätt så sprider det sig över hela världen. Och Tove Jansson är ju en sån person. Mm. Vad tror du är som är hennes storhet i detta? Det är ju jättesvårt att se. Fast det, egentligen kanske det inte är så svårt. Kanske det är så enkelt som att dels så, jag uppfattar att hon är tidlös. Alltså de värderingar som hon står för, de var ju inne på det lite också. Alltså Rolf och Fredrik här i tidigare diskussionen. Alltså det här, att det är liksom en slags universalism. Och det handlar, det är kärlek. Det är arbete, det är frihet. Och frihet då är just också liksom att se så här, alla är välkomna i ett samfund. Och det här är ju liksom värderingar som är bestående. Du kan liksom inte gå och ändra på det. Alla vet egentligen vad det innebär. Och jag tror, och då att förmå liksom berätta om det och visa upp det. Så det jag tror att det är därför genomslaget är så stort. För det här är någonting som vi alla känner igen. Och det är faktiskt liksom, det är på djupaste allvar. Om du fick lov att bjuda hem tre stycken litterära personer, levande eller döda, ur en HBTQIA+, jag sa säkert fel nu, svär till dig och diskutera, vilka skulle du blanda hem i så fall, bjuda hem? Ja, det är ju jättesvårt för det finns så många. Men jag har tre nu som jag kan dra fram ur fickan. Och det första är Janet Winterson. Därför att hon är en gudabenådad berättare. Och verkligen, om jag läser henne så läs henne. Hon är rolig, hon är rörande och skriver helt fantastiskt. Bara liksom en sån boktitel som på svenska. Att det är bättre att varför ska man vara lycklig om man kan vara normal? Det är liksom en. Och sen den här, men nu kommer jag inte ihåg alla. Otroliga skildringar. Hon är liksom en riktig berättare, en sagoberättare. Och hon är... Egentligen skulle hon kunna vara ensam på en middag, för hon pratar så mycket. Så jag har hört henne live nämligen. Hon är fantastisk. Den andra är Gunnar Björling. Och? Ja, därför att jag tycker att han är en rolig prick. Och framförallt därför att
hans poesi närmar sig någonting som jag uppfattar som ett slags urspråk. Att han kommer så nära språkets hjärta som man kan komma, tycker jag. Och den tredje är Lina Bonde. Som jag precis, vars bok jag precis har införskaffat och ska läsa på tåget hem. Och då är det helt naturligt att du är det tredje. Jag har en sak som jag visste som jag nästan glömde bort, vilket får mig att skämmas. Och det är det att ni vet säkert vad som pågår i Belarus. Den här sista diktaturen i Europa. Det är inte särskilt, inte ens 2 timmars flygresa härifrån. Tove Jansson har 6 böcker översatta till belarusiska. Och jag skulle bara liksom be er att liksom håll koll på dem och uttala er i olika sammanhang till stöd för Belarus. För de behöver allas hjälp, icke minst Pride-festivalen i Helsingfors. Det var bara det. Tack.